Vi ska presentera en komiker som är det största Södertälje har frambringat sen Björn Borg. Och assyriska. Och Scania lastbilar. Och Anders Eldebrink. Men sen är han störst. Vi talar om the one and only Lasse Karlsson! Tackar, härligt! Fantastiskt, vilken lyx att vara här. Det är så häftigt, Stockholm Live och så snygg lokal och så snygga människor. Jag är helt tagen. Lite annorlunda mot en turné som jag är på nu, egentligen tillsammans med en kollega. Vet inte riktigt vem som lägger den turnén, men vi får liksom Sälen på sommaren och Gotland på vintern. Men det tycker vi ändå rätt schysst, nu tror de på oss, nu är det bara ut och åka. Så var vi i Sälen i somras då. Vi åkte den här väg 70 upp till Dalarna förbi Enköping där, så hade de börjat med en ny grej. Så efter några veckor kom det hem bilder automatiskt från själva bilresan. Här är vi i Hedemora. Så såg man oss i bilen där. 1200 spänn per bild. Jag tyckte det var himla dyrt. Men ändå väldigt helt initiativ från Vägverket tycker jag. Skapa lite viskänsla i Sverige. Vi skickar bilder till varandra så här. Titta vad fort det gick. En annan sak som jag kan sakna sen jag var yngre var att jag spelade mycket fotboll. Man kan inte tro det nu. Men det jag saknar med fotbollen är att man alltid stöttade varandra som ett lag. Även när det gick dåligt. Om man slog en dålig passning så var det alltid någon långt bak som skrek: bra tänkt! Och det är ju positivt, eller hur? Man väljer att se det positiva i en kasssituation. Inte speciellt bra utfört, men väldigt goda intentioner. Det är det man säger. Fast lite fortare, för de har inte tid att säga på plan så här: inte speciellt bra utfört, men väldigt goda intentioner. Akta rygg nu. Nej, men allvarligt. Just den mentaliteten tycker jag att man kan ta med sig ut i livet. Man kan sakna den lite i organisationer, i företag, myndigheter. Skattemyndigheten till exempel. När det kommer hem kuvert med avdrag som inte går igenom så här: det där går inte igenom, inte där heller, men bra tänkt. Jag gjorde ett jobb för Atlas Copco, ett företag som gör en massa konstiga maskiner. Mitt i Stockholm, Sickla, Nacka där. Man gick in i en reception, tog hiss, pling, ner 40 meter, pling, så kom man ut i en gruva. Det är sant, där de testar sina maskiner. Och när jag var där så började jag fundera på, hur bygger man en gruva? Var börjar man någonstans? Börjar man med hissen? Trist att vara först och bara pling. Nej, vad fan. Vad är det här nu? Ja, jag börjar hacka dem. Nu får vi ner maskinerna sen. Jag håller käften. Men när jag var där nere så började jag fundera på, det är så gammal teknik det här att man gör järn av sten. För det är det man gör i gruvor, eller hur? Hur kom man på det? Och framförallt, hur gör man järn av sten? Är det någon här som kan komma upp och berätta? Man bara har en sten och så bara... järn! Hur fan... Hur gör man? Det har man kunnat ändra sig den järnåldern liksom. Det är ju skitlänge sedan, typ 1840-talet eller något. Det är skitlänge sedan i alla fall. Och innan järnåldern, då var de ännu mer puckade. För då kunde de bara göra brons. Och hallå, brons, det är ju så jävla lätt att göra, eller hur? Framåt lunch har man gjort ett par, tre bronsgrejer bara för att det är lätt. Så. Ja, jag gjorde lite brons. Ja, jag menar, det är så jävla lätt. Det är mitt lättaste att göra brons. Jag har inte en aning om hur man gör brons. Är det någon här som har? Nej. Och det kunde de på bronsåldern. Varför kan inte jag det som modern människa? Det stämmer ju inte alls överens med de som människor. De är ju inte alls utvecklade. De har ingen tv eller någonting. De går runt så här bara... brons? Hur fan gick det till? Så det inte var så här... internet? För det är tur att man har uppfunnit allting i rätt ordning också, eller hur? Otur för den här stenålderskillen som uppfann faxen. Kommer till lägerelden och bara, kolla grabbar, en fax! Och de bara, ja, den är ju fin, Bosse, men... den har ju inte uppfunnit pappret än. Nej, men den funkar, jag lovar. Så bara nollan kommer ut på linjen. Spännande. Hur kom man på saker och ting från början? Hur kom man på backhoppning?
Eller framförallt, hur fick man med sig de andra? Hörrni, jag tänker vi åker rakt ner här 90 meter utan att svänga. Och sen vid stupet där borta så hoppar vi så långt vi kan. Hur tycker ni det låter? Ja, det är bra, Bosse. Åk du först så kommer vi sen. Åkte han eller så här? Ja. Bra tänkt! Jag var i Spanien här förresten. Har ni varit där? Det fanns ju inte svenskt kött någonstans där nere. Jag bara, är det svenskt kött? De bara, nej. Hur fan vågar ni äta det? De satt där nere åt spanskt kött. Alltså informationen hade ju inte alls nått fram till dem. Att det bara är svenskt kött som man kan äta. Så där ligger Europa långt efter oss svenskar, kan jag säga. Hörrni, tack ska ni ha. Lasse Karlsson heter jag. Gott om er. Tack så mycket.